Tjena mannen. Du, det gick åt helvete med bussen. Jag var på väg mot den och så... Sorry. Vad ska jag göra nu? Jag stannar hemma. För jag läser dig om våringar för ett jävla tag. Så jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan missa. Jävligt. Dumt. Det var dumt. Men... Ja, men detsamma. Vi hörs. Sköt om dig nu. Ja, sorry man. Nej, det är lugnt. All right. Ha det bra. Vi hörs. Hej. Tja, hallå där. Ja, det är... Ska man ta bort det här i kväll? Ja, okej. Ny? Ja, Timmy, tjena. Anders. Du sa Anders. Just det. Alltså när jag fick det jobbet, som sagt, jag började jobba här 2 dagar, men när jag fick jobbet så sa de att jag hade fått jobbet och ersatt någon som heter Anders. Och jag vet inte, det verkar inte som att det finns fler Anders här. Ja, alltså, du har inte snackat med Ove eller? Ja, men alltså som han sa till mig så hade jag... jag har fått ditt jobb helt enkelt. Okej. Okay. Jag tror att det är så det ligger till. Du får kolla. Alltså, jag har inte koll på det där, men du, alltså, det verkar så. Han är inte här, eller? Nej, alltså han är hemma, tror jag. Han har inte varit här idag. Som sagt, jag har bara jobbat här i 2 dagar. Så. Välkommen till din röstbrevlåda.
Du har ett nytt meddelande. Togs emot 14:17. Ja, tjena man, under kontroll? Eller? Ja. Okej, ja. Nej, det är okej. Du, jag tänkte, har du färg något ikväll? Nej, inget speciellt. Vad tänkte du? Jag tänkte, jag och grabbarna kunde över och bara hänga lite med tanke på att jag gick igår. Just det. Så, ja, det går väl. Jag kanske borde städa i ordning här då, för det ser ut som skit, men när tänkte ni? Jag tänkte runt 6 kanske. 6, okej. All right, men då kommer jag med vid 6. Ja, bra, det går jättebra, bra, fint. Då ses vi.
Kom igen. Åh, tja Anders, läget. Under kontroll, det är lugnt.